Dusan Jajic, målskytt och matchens spelare i vinstmatchen mot Halmstad BK. Berätta känslorna så här efteråt. Nej, det är jättefint. Det känns jättebra, speciellt när man har kommit tillbaka från skada och spelar första 90 minuterna. Alltså det är hur skönt som helst. 2-1 målet, ett välpasserat skott. Hur gick tankarna precis innan skottögonblicket? Nej, vi kommer med fart med ett bra anfall och jag ser om Mondi kommer med fart på kanten och jag tror han ser mig ganska tidigt för jag kommer med ganska hög fart, så när han lägger den där hårda passningen så är det bara, det är nästan bara lägga dit foten så gör bollen resten. Hur viktig var den här vinsten? Ja, den är jätteviktig för oss. Den är enormt viktig. Den vänder nästan hela säsongen som vi har börjat med ganska risig start har vi fått, så den här matchen jag tror det är en vändning för oss och nu är det bara gasa liksom. Ni låg under med ett mål i halvtid. Sa Robban någonting speciellt i omklädningsrummet till er? Alltså det är bara mycket pusha. Vi måste vara mycket aggressivare i försvarsspelet, mycket mer boll och mycket mer kombinationer i anfallsspelet, och jag tycker vi gör jättebra i andra halvlek. Det är ju lördag idag och vinst, kommer du att fira på något speciellt sätt? Det får vi se. Det ska bli kul. Det ska bli väldigt kul. Tack så mycket. Tack själv.